Hello, Bob. This is new. Welcome to the new video here. Lucky wheel, fasten. What's the spin of the wheel? See ya. Come back. What's the spin of the wheel? What's the spin of the wheel? Pete. So shall I race with what's here? Race for what's here. Come experience the excitement of the ancient art of rich people trying to be faster than each other. It's premier horse racing at the inside track. Master Giffy tank. Tank top. Hey there. Saving fails, Claude. Dia, who's up for here? Okay, time for another dare. Five, habanero. And then make out with the Dia, guy in here. I already did that in the dungeon crawler. Did? Nice. You rock, babe. So shall I me that me that your bad? Let me race me. I'll bring it. Tookie. Okay, hello. Hello, folks. We asked Jason. Fans and Thomas. Fans and Thomas with me. And forget all of them. At the mall? Fans and Thomas with me. Oh, oh my God. What? I've never made out with anyone in Burger Shot. Uh-oh. Awkward. So let's do the ring now. Spam ring in the cookie. Fans and Samlas. So let's play Samlas. Yeah, let me see what comes here. Tor her. Wait a second. It's totally buried it. Funker.
Okay. Dio mae gen nhw. Dio mae gen nhw. Sgrifio ring ysmig yn sefyd. Hitler yn gwneud. Sbira mae. No. Dio. Chicos van. Los chicos ya sigo. Dio. Venga, no, dia. Ringer. Stas. Dia vägen nu då. Dia vägen nu då. Fan, det är vägen. Hittar inte det. Vägen då. Jag slutar, folk slutar spännringa. Fan, tror du att det blir. Fan, slutar spännringa. Det går att spännringa, fan. Help! Hittar inte det jävla. Vägen. Så han håller på att ringa. Fan. Hej. Alla spam ringer. Hej. Hej. Emma. Det är vägen då. Vad händer? Vägen då. Fan då. Det är vägen. Muggen. Det är vägen. Nej, för fan att ringa. Folk spämringer dig. Det är galen. Blockar de spämringer. Jag stör den där. Jag ringer nu. Så typ 20 gånger. Jag pratar med henne. Hallå. Hallå. Bus. Hon spämringer mig här. Fan då! Hon spämringer mig! Fan, sluta, lägg av! Jag blockar jag bara. Blockar och killar dem på spämringer på Snapchat. Ring typ 20 gånger. Jag killar dem på spämringer på Snapchat. De ringer bara för att jag ringer. För att inte svara på GTA. För att inte svara och spämringer dem. Blockar dem. Hallå, jag ska spela med. Kom han in för det, jag ska spela med. Dia. Fan, där. Här hos mig bus. Här hos mig. Vad fan händer det egentligen? Vi hittar den här förra. Funkar det samma band, men sego. Så händer det då? Hur tokig det händer med honom. Ingen kicka fotboll som han latar som latar. Kom igen bus. Ingen låt för mig. Hallå? Ja. Var bor du? Hos mig. Hos dig? Ja. Var det tappat bus? Nej, vad är det? Tillbaka.
Oli ihan hyvä. Får de ringa och jag följer av? Fan då! Det hade fel. Kan jag inverka en massa andra folk här? Vad fan! Ska jag spela med det och... Jävel och så slöp jag. Fan slöp så. Tröga fucking. Kom in det här. Tjejerna är. Alice här. Alice är jag. Ska vi spela med Alice och Dea? Så kommer massa andra folk och kom in. För hitta den nu då. Ta party. In då. Ficka lilla. Kom in då. In då, Nia. Alice här. Grejer om det inte funkar! Fan vad krånglar! Fan skaps! Händer det nu för något då? Men fan då, skicka nu då. Fan, skicka det. Sluta spamma mig! Fan, sluta bli folk som spammar. Sluta spamma mig, ja. Orkar inte hålla på. Snacka en massa. Tiden. Ja, funkar i trögo. Ja. Nu är fullt också. Fan då! Då! Fick. Fan. Fan, nu är fullt också. Kör här.
hyd yn y diaf hwnnw. Slywyd na i ddai dy mei! Stam i ddai dy mei, fa. Trwy ty fi. Slywyd da. Ffata trwy. Ffata. Sdi gysbrod e'n ffeirio fan i ddai. Wyd o'r prod yma. Megan yno. Ia. Yn di o leg yn fawr. Hyd yn ysdi o fawr. Snap shot. Roedd y pobl yn gwneud hynny. Ti'n gwyth ffas yn fawr. Trec yn ffas! Sef o'r pobl yn sgir yn ei fawr. Cnwff. Ia, ras. Folk får inte med mig på för jävlas. Se, folk gifter, folk vill med mig på GTA för jävlas. Hatar er! Hatar er. Hatar er folk. Hatar er med honom. Hata folk som håller på att jävlas! De vänder mig bara för att jävlas, kolla! De håller på! Så håller de på! De vänder mig bara för att håller på att jävlas! Hur är det? De är hur det? Fuck off fan! Allt kommer på Youtube! Allt kommer på Youtube, alla kommer att se här! Dags att köra så! Dags att köra så! Folk blir vän med mig på GTA bara för PS4 bara för att få jävlas. Jag tror att jag har gjort det, jag har gjort det. Större mor. Block allihop. Jag ska blocka allihop. Kom och ligga efter mig. Ett år. Kör då, man. Kör då, man. Kör då! Du är gubbe. Flytta på er. Jag muppar. Flytta på er. Muppkillar är man på en jävla oss. Jag vet inte vad folk gör. Vänd mig på PS4 bara för att bygga ett online bara för att jävlas. Ska man se som de skrattar sen? Asgarvar sen när de skrattar åt mig sen när jag blir arg. Stödjar sådär. Tjejer ligger sådär. Kom på! Idiot, jävla idioter. Blocka allihop, så blocka allihop. Blocka allihop. Slipper man se dem. Kör på! Är du dum i huvudet? Allt kommer upp på min Youtube. Jag kommer ner. Allt kommer upp på min Youtube. Rätt åt dig, exposa jag. Mjuk. Hon håller på att jävlas. Hon håller på att jävlas mig. Jävlas mig. Han fick det jävla. Rätt åt dig. Rätt åt dig som kraschar. Rätt åt dig som kraschar.
Skolan med Dallas. Skolan med Dallas. Rätt åter. Rätt åter. Skolan med Dallas. Kör då, sega bilen. Så går de här. Ha! Jag lurar ner dem. Idioter. Bilen som lurar ner. Jag tror att jag får det. Det är kul att se dem falla. Jag får DNF. Jag kör hela. Så kolla på mobilen samtidigt. Falla! Ser jag den. Fan på mig! Så jävlas. Ner med dig. Skinn ner med dig. Hej då, Kör då! Ha! Fick du! Fan, inte vinner med mig. De jävlas. Jag förlorar. Bara losers. Skaffa ett liv. Gå back to solo. Jag äger ut er. Allt går upp på min jordplan. Så jag är skönt. Exposar folk som kommer jävlas. För fan, jag får inte se hur man går. Jävlas. Men vad folk gör på gitarr. Folk med mig på gitarr för att folk jävlas. Det är mörkt. Kör den jävla fanskap! Aj, jag får inte vinna med mig! Muppar, jag får inte vinna med mig. Jag får det, jag fick. Så spelar de här två tjejerna. Ta bort dem som är. Tänk vad vän med sådana här muttar. Bråkar. Och så där vi möter med party och grejer också. Hittar inte det för. Det är ingen tjej, det är ingen kille. Ta det här luren där i.
Så var en kille. Så var en dia, hette dia. Det var en kille. Så var mycket hjärtan och grejer. Ja. Lurad som vanligt. Så det var en tjej. Inte. Så lurar han mig av snapnamnen. Och tjejnamnen. En och kille. Okej. Jag skriver den luren om Rydbo som du vill. Vad ska du göra sen? Ska du ut någonstans? Eller ska du vara hemma och spela? Spela, spela, spela. Jag går inte ut på kvällarna. Jag är ute på kvällar. Efter klockan typ 6. Sex är alla ute. Jag vill inte vara ute på kvällarna. Jag ska hålla sig inne. Det är en massa konstiga folk ute på kvällarna. Det ska hålla sig inne. Du då? Du är viss. Nu är det inte för oss. Ja. Se på bort. Vilka dagar. Saltskap. Fan. Avspara allting. Hjärtan är med. Fan,
you in this one. Oh dear, look at that safety. The safety, staying up the phone's the freeze out. Staying up on the phone's the safety. Come on, freeze out. Staying up on the phone's the phone. Safety. Remember that. Snip it over. Yendo al ciego. Yendo al ciego, fan. Folk som frågar för mig håller jag hatar min ålder. Folk frågar sig inte fråga om folk slutar fråga mig om min ålder. Jag tål inte min ålder, hatar min ålder. Det är bara en siffra, jag bryr mig inte. In på det här. Snäppa några också. Hata min ålder, jag hatar min ålder.
My friends. So bora rendir a. Spa rút bu dina. Fin. Vem lá. Sär grejer. Tja, är din. Fan, det är krångel. Jag hoppar in igen. Jag kommer att vara hemma. Fan, kommer de in igen. Ska jävlas. Sluta ring. Fan, vi kan väl göra folk då? Jag är förstört igen. Det här med mupparna den gången. Sluta ringa, säger jag. Jag tänker inte svara med mig. Så kan jag. Nu jävlas. Start igen. Hej! Jag är ju en party fortfarande. Jag får inte prata på det. Jag är ju en party fortfarande.